Hej och välkommen till Duel Gaming Extra med mig Figgen och en liten lådöppning. Jag tänkte öppna 20 så här Weapon Case 3-lådor. Idag kör jag utan facecam av den enkla anledningen att det är så jädra mäckigt att få in. Och tack så mycket. Det börjar ju helt bra. En Star Trek P2000. Jag har ingen P2000 med Star Trek, så det är trevligt. Trevlands. Börjar bra, så att säga. Anledningen till att just jag har mer än 20 lådor, men jag har inte råd med fler lådor än så. Och så en sån där. Hopp. Mycket lådor blir det. Jag får tacka alla också som skickar in lådor. Eller bara tradar lite lådor mot något av de skinsen jag har, liksom. Jätteuppskattat. Tyvärr är det ganska dyrt att öppna lådor, så att det får bli så här 20 åt gången. För att ja, jag är inte så rik som jag önskar att jag vore. Kom igen, ge mig något riktigt trevligt nu. De där kan vi... Nej, du. Nu får ni gärna skriva vad ni tycker om att jag inte kör med facecam. Det kanske blir roligare att se den reaktionen, vad vet jag. Men det är som sagt väldigt mycket och sen en P2000. Tjoff. Mycket pistoler. Det blir bara pistoler eftersom det är Weapons Case 3 i och för sig. Så att... kanske ska upp några andra också. Vi får se hur mycket jag har på mitt stackars konto. Än mer glatt. Det kommer bli så mycket pistoler. Oj. Undrar om det är värt att typ uppgradera dem så de blir den där CZ Victoria. I don't know. Det var ju trevligt med en kniv också. Och missa Star Trek Stainless. Det är ju den jag använder idag. Så dessa jävla Glocks, jag hatar dem. Kom igen, ge mig något riktigt roligt nu istället. Ja, det där ser lite roligare ut. Hur ser den ut? Oj, den var verkligen koppar. Den var faktiskt rätt snygg. Ingen Star Trek dock, men den var snygg. Kanske jag sagt förut, men jag gillar ju de här skinsen som är lite mer verklighetsaktiga. Till exempel Undertow har vi till exempel. Den ser väldigt för mycket neon för mig. För att jag ska tycka den är snygg liksom. The Fuchsia is now, likadant där. Det är trevligast när de ser ut som ett vapen skulle kunna se ut på ett visst sätt. Som Copper Galaxy där till exempel. Och så en frag cam. Proff. Panter igen. Det var väl ett par stycken också. För så här såg ut som att vara Factory New. Väldigt trevligt. Alltid något. Stickers kommer jag nog dröja in när jag börjar öppna. Alltså för att det känns inte riktigt värt det i dagsläget. Och den där Desert Eagle är ju skitfin. Den skulle jag vilja ha igen. Jag har ju en Star Trek Desert Eagle här. Bara visa den. Den här är ju så jävla snygg. Jag vet inte om man har nycklar ens här kvar nu. Stopp. Också fin. Den där är grymt fin, tycker jag. Men smaken är ju också som baken. Vissa älskar de här mer glattiga. Ska vi se. Står inte ens någonstans hur många nycklar jag har.
Så nära men så långt bort. Egentligen är det redan förutbestämt vad det är i lådan, utan det här är bara en kul mekanism när man ser hur det rullar fram. Mycket berättas blir, så berätta om din berätta. Ännu mer berättor. Kom igen. Då har vi den där igen. Det är också en väldigt fint vapen. Det är väldigt stilrent liksom. Och det gillar jag. När det är stilrent helt enkelt. Okej, då har vi slut på nycklar. Då ska vi se om vi ska ta några andra lådor då. Winter Offensive. Kanske vi ska ta några. Där hade vi 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8 stycken. Har vi råd med det? Det hade vi. Vi hoppas på lite bättre tur i dem då. En M4 A4 Asimov kanske, eller en AVP Redline hade inte suttit helt fel. Eller en kniv. Kami 5-7. Tjoff och tjoff och tjoff. Nu är det dags för Summer Offensive, tycker jag borde dyka upp snart. Men det kanske blir Huntsman, den nya lådsättet som ersätter det. Vem vet vad den där jädra bisonen. Bisonen. Bison en. Och som sagt, ni måste inte ge mig lådor, utan ni kan trada lådor också. Jag kommer ju ha en del skins att trada. M4 Guardian är ju fin den också. Men den fick jag inte. Självklart. Då går den där gamla Sandstorm igen. Den sista. Det är ett sånt här skin som ser alldeles för mycket Lacho Laiban ut för att jag ska gilla det. Mellan två Star Trek liksom. Ja. Kom igen nu då. Det är inte min dag idag när det gäller lådor, känner jag. Förra gången gick det otroligt mycket bättre. Men det handlar ju bara om tur. Nej. Det är slut på sådana då. Ska vi se, vi tar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 lådor till då. Det här är ju riktigt gamla lådor, så det är inte riktigt lika värdefulla saker i de här. Det är faktiskt en sån jag fick av en tittare med Star Trek. Det tackar jag för. Det senaste tiden har det droppats otroligt lite lådor för mig. Ja, tack! Tack. Den var lite glattig sådär, men den har Star Trek och jag har inte en sån Star Trek. Så det gör mig glad. Just nu så är den här Nova Rising Skull. Undrar var den där tog vägen då? Nej, det får vi kolla sen.
missar den statra självklart. Och den där är i alla fall snyggare än den jag har. Den jag har tycker jag inte om alls. Faktiskt. Missar AK:n självklart. Så ja, tack så mycket. Säg att den inte är så sliten också, så blir jag jättenöjd. Den där ser nice ut. Jag ska nog använda istället för den jag faktiskt har. För den andra jag har, den är brun och ful. Nu ska vi se, syns den här, vi kan göra så här equipped. Vi ser, det är den här jag har idag. Och den här är inte snygg, tycker jag. Se här om vi hittar den där hagglan där. Se till replace, så där. Vidare till mer lådor. Länk finns ju i beskrivningen om ni vill donera nycklar eller lådor till såna här videos, så får ni göra det. Jag har märkt att det är många som skriver meddelanden i de här trade grejerna, men det är det går typ inte att svara på dem. Så att jag har fått några som har skrivit så här: ja, men jag gillar det du gör liksom. Och det är tack jättemycket. Men så här: ja, har du lust att byta den här och den här och den här? Ja, fast det kan jag inte riktigt svara på, utan lägger trade offer. Missar både P90 och vad var det mer? Var det AK? Ja, ja. Pistoler har jag nu. Bojne. Där var en Glock som kom igen. Stanna. Sen där är också lite glassig sådär. Alltså, jag vet inte vad jag kan hitta något bättre ord för det. De flesta, alltså Blue Titanium Galillan är ju hur snygg som helst tycker jag. Blue Laminate också är snygg, för de är inte så här liksom partyfärgade. Stanna då! Tack så mycket. Ghost camo igen. Mycket lådor blir det alltså. Blue Titanium. Det är nog den snyggaste Galillan skulle jag vilja säga, Blue Titanium. Absolut. Stilren, snygg färg. Ja, är fin. Jag talar om trollen. Eller hur är den där snygg? Alltså, den är väldigt stilren. Jag har inte ens sett en kniv flasha förbi i de här. Även om det inte egentligen betyder något, så vill man ändå se den.
som man nästan får huvudvärk. Där ja, tack så mycket. Här blir en sån till, ska vi se hur mycket hade jag kvar på 13. Öppnar så mycket vi kan helt enkelt. Det hjälper inte mig någonting, för jag får inget roligt idag. Då ska du se, vi hade 13 kvar. 7 stycken till då. Nej, jag hade 11 kvar till och med. 4 cancel. Ajajaja. Så. Authorize. Idag är inte min dag, känner jag. Jag vill ha den nästa. Icing bicing. 2 nycklar kvar. Åh, en glock jävel. Sådär då. Roligare än så blir det inte tydligen. Denna värld av lådor. Men som sagt, vill ni ge lådor så får ni gärna göra det. Länk finns i beskrivningen. Lämna en kommentar. Hur funkar det tycker ni utan facecam? Tryck like om ni gillar videon. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej! Let's do it again.